nummer två. För nummer två, Sabré d'Avril. Och som tredje häst är det nummer tre, Blue Range. Nummer fyra, Atlas Fighter L. Nummer fem, Peace Corps. Sex, Racing. Sju, Florida Devil. Och nummer åtta, Evan C. Där har vi fältet som nu ska ut över de 1609 meterna. Och bilen ska då släppa fältet exakt där. Oj, vad Atlas Fighter L och Anders Lindqvist är snabba ut. Försöker råda över en tid och Lovell tar emot. Kan det inte. Jag tycker också att Peace Corps öppnar mycket, mycket bra. Som tredje helt invändigt är det nummer två, Sabré d'Avril. Och så Peace Corps och som gör en förvånansvärt snabb start. Jag tycker Stigo sa att han skulle ta det lite lugnt och inte köra för att det en liten bit i loppet. Och på utsidan av Atlas Fighter L. Och det blir en riktig körning här. Vad händer nu? Ska Anders träffa ledningen för att den går ryggen på favoriten? Det ser så ut. Ja då. En och, ja, till och med under en och tio. Jag har nog nio de första 500 meterna. Det har varit en enorm öppning. Som fjärde häst nu och är det nummer tre, Blue Rage. Bakom den följer då Greg Singing. Så följer också nummer åtta, Evan C. Och så avslutas det då med nummer sju, Florida Kevin. Som snart måste ge sig iväg för att annars kan han få svårt att komma med till finalen. Ja, det var en överraskning. Jag trodde aldrig att Stig Johanssons Peace Corps, framförallt inte att Stig Johan kanske försökte lura sina konkurrenter och säga att han tänkte inte ge sig iväg med samma. Nu kommer alla fall attack och det är från nummer 7, Florida Jävel, som alltså öppnar första varvet, går efter 1.14. Nummer 7, Florida Jävel, har alltså tagit sig fram och på utsidan utav Peace Corps. Bakom följer då Atlas Fighter L. Blue Rake på utsidan, det är Great Thing som tvingas ut i tredje spår när det nu helt plötsligt går mycket, mycket fortare. Ja, det är fortfarande Peace Corps och Stig och Johansson. Det är Florida Carroll på utsidan, de här två är sida vid sida. Stig och Johansson har manat på, så kommer också Atlas Fighter L. Det är hårt på linjen här. Florida Carroll har greppet, Peace Corps kan inte kontra tillbaka. Jo då, hon kommer faktiskt tillbaka på insidan, då kommer vi hårt på målinjen. Men jag tror faktiskt att nummer sju, Florida Carroll och William Faye var först över mållinjen. Men det var väldigt, väldigt hårt mellan de här två hästarna.